Du har fått hålla upp lite. Ja, men jag tror att vi har gått omkring och hållit i honom. Ja. För ett tag så gick det över och sen tänkte jag så vad skönt. Jag har inte ont längre. Sen tog jag honom en dag och då kände jag på en gång här. Har du ingen sån där babybjörn? Sån där som man... Jo, jag har en sån, men det är så jävla ont. Då blir det här istället. Ja, det är så jävla... Det är jättedumt att bära grejer på magen. Det är ju helt fel igen. Eller alltså, det blir jättetungt för ryggen. Det är mycket bättre att sätta folk på ryggen, barn på ryggen. Då får man öva. Jag har ju lärt mig nu när jag planen så håller jag alltid... Ja, det brukar. Så jag håller honom med 2 armar. Den här blir vilan på, den här håller jag här. Så jag stöder mig med båda axlarna samtidigt. Det blir, jag har också ont i axeln. Jag har också en liten grabb. Det är så. Ja, men han väger 10 kilo nu. Men jag menar varje gång man lyfter med grejer, man lyfter. Ja. Du vet, han är överallt. Det är överallt som man lyfter ner, man lyfter. Och jag börjar också fundera, fan vad det är läskigt. Liksom måste få ont sådär. Ja, försöker att stretcha och göra rätt och sen att träna. För mycket vad de säger när man får, om man blir så stark i tuttarna, då drar de fram. Liksom. Ja, precis. Så. Lite så här, om man kör mycket olika, det är olika. Axlarna är så ja, alltså det är bra att köra bak, att köra ro, köra bygg. De här är lite svåra att komma åt. Ja, de drar ju bak. Man måste också stretcha ut. Så det är bra att trycka bak. För att axlarna ska bli bygga upp. Ja, så är det. Ja, det där är skitviktigt. Ja, det är oerhört viktigt. Ja. Jag tänkte mest på Ebe så att han inser det. Ja. Nej, jag tror om man har ont i axeln så tror jag, om man säger axelträning framför bröstet så är inte lika bra som om man kör bakåt. Då tar du ju längre bak. Men du får ändå på axeln om du drar där. Ja. Kör du här, då får du med bröstet också. Och så får du den här framsidan som du egentligen vill ha. Som redan är stark. Ja. För du använder ju framsidan dagligen hela tiden. Det är baksidan som är svår. Det är jättebra att köra med slang, lätt slang. Det är det som Ja, du drar det utifrån mitten här. Så långt ut man kan. Det är en sån här rotation. Det är också... Ja, precis. Så du tar den så 90 grader.